Veckans Sparpodd kommer att handla om investmentbolag. Jag gästas av Peter Lindvall från Cavalier. och vi kommer att snacka de klassiska investmentbolagen, konglomerat, serieförvärvare och Spackar. Vi försöker navigera oss bland både rabatt och premie och inte minst vad Peter och gänget tror om just de här bolagen som de har i portföljen och vilka de ratar just nu. Det blir mycket aktiesnack. Nu tar vi kör igång. Jag säger hjärtligt välkomna Sparpodden denna vecka. Då blir det investmentbolag för hela slanten. Jag sitter här med Peter Lindvall från Cavalier. Välkommen! Tack så mycket! Du, Kul att ha dig här. Första gången, Du, du har varit och poddat någon gång tidigare, men kanske i bild? I bild är det första gången. Ja, du Härligt att ha dig här. Ni har ju dels då Kavaljer Investmentbolagsfond. Mm. Och jag tänker, det är den vi ska prata. Det finns ett otroligt stort intresse för just investmentbolag. Mm. Eh, men kan vi inte börja någonstans i den naturliga Delen. Vem är Peter? Peter, jag är drygt 50 år nu och har jobbat med det här sen 94-95 med aktier. Och det här bolaget, Cavalier startade vi 2013, jag och min kollega Håkan ah. Och var det inte... Jag tror att många kanske känner igen er då från den här investmentbolagsfonden. Mm. Men det är ju mer än så. Vad gör ni på Cavalier? Vi har två fonder. Vi har Cavalier Investmentbolagsfond och sen har vi en fond som heter Cavalier Quality Focus. Där vi investerar i främst svenska mindre och större bolag. Och utöver det så har vi en diskretionär kapitalförvaltning. Där vi förvaltar kapital åt privatpersoner, familjer, och företagare och mindre stiftelser. Ah, okay. Men, men det känns som att ni, ni är två stycken aktienördar som sitter och försöker ja. hitta bra, kvalitativa bolag och, och äga och investera i. Precis så är det. Ja. Du, det måste ju vara helt underbart att få jobba det man gillar. Ja, det är kul. Det är jätteroligt faktiskt. Men om, vi, om vi ska fokusera lite på investmentbolagsfonden. Mm. Berätta, när, när drog ni igång den? För det är några år sedan nu. Och, och Varför mm. startade ni den? Eh, det var faktiskt så att vi fick frågan att ta över den här fonden. Det var en tidigare förvaltare som inte eh, mäktade med av någon anledning. Då fick vi frågan att, att ta över den här fonden och det här var 2018. Ja. Var det. Eh, eller var det 2019? Tiden går så fort. Men det, ganska nyligen i alla fall. Då. Ja. Eh, så då tog vi över den här fonden och började förvalta den och vi gjorde en del förändringar då, mot den inriktning som vi har idag. nu. Då. Just det. Och nu om du skulle förklara, vad är det för inriktning ni har? Investmentbolag heter den ju. Precis, det heter ju investmentbolagsfond och eh, eh, tanken är ju att huvuddelen är mot investmentbolag med de fördelar som vi kom, säkert kommer in i, att investera i investmentbolag. En fördel är ju att man får en väldigt bra riskspridning. Så vi har vidgat begreppet lite att även investera i konglomerat och det som man brukar kalla serieförvärvare. Just det. Alltså bolag som äger och förvaltar eh, många andra bolag och så får man en bra riskspridning därigenom. Det känns som att då blir ju just riskspridning ett ganska centralt begrepp. Du får i ett paket väldigt många bolag. Så Ni har ju i ja. sin tur 25-30 stycken investmentbolag, konglomerat ja. och, och underliggande Underliggande kan det ju vara då flera hundra bolag. Ja, precis. Så Det är en enorm riskspridning ja. I, ja. i portföljen. Och men om vi ska gå in på då, investmentbolag, varför är det så intressant? Varför, varför vill man investera i investmentbolag? Vad tycker du? Jag, eh, jag, har, jag har mitt svar! Det är nog samma svar kanske som <laughs> du tänker på. Men det, eh, Många av dem har, investerat, eller har ju performat väldigt bra under många år och slagit eh, börsindex. Eh, och till en väldigt låg förvaltningskostnad också. Ja. Man får ju en bra riskspridning som vi sa i eh, investmentbolagen. De drivs ju ofta av företagsledare som är väldigt kompetenta. Och ja, investmentbolagen kan ju från tid till annan utnyttja belåning för att få hävstång. Ja. De sitter ju ofta med i styrelsen i sina portföljbolag, så de blir ju liksom insiders. Bolagen ja, kan påverka. Bolagen, lite. Kan påverka. Så att det är... Och inte minst, de sitter ju dagarna ändå och försöker liksom hitta de bästa bolagen. Ja precis. Man, man köper in sig i expertisen? Man köper in sig i expertisen ja. Men, men varför är de lyckas slå börsen då? Är det de här anledningarna tillsammans? Eller vad är det som är så magiskt med det? Ja precis, jag vet inte. Det, ja, men det är nog det, det här tillsammans tror jag. Ja. De har det. fokuserat på att göra bra affärer, kan påverka bolagen. Ja. Och genom... Ja, men vi har ju några lag som är över 100 år gamla, att de har lyckats så länge. Har de väl byggt upp någon rutin? Någon, ja, precis. någon funktion som gör att mm. de är duktiga investerare? Ja, och sen får ju de eh, Ofta frågan av att vara med i olika IPO-er ja. eh, till ett bra pris som vi vanliga investerare inte får vara med i. Just det Så det är också en bidragande orsak tror jag till att, att de presterar så bra. Ja. Nej, men jag, jag håller verkligen med. Det är ju det jag själv gillar med investmentbolagen. Att mm. Jag får köpa in mig expertisen, jag vet att de är, är duktiga förvaltare, duktiga på att hitta de här bra bolagen och påverka dem i rätt riktning. Mm. Och om de inte kan lyckas påverka dem så förhoppningsvis du avyttra eller på annat sätt mm. göra en bra affär av det. Mm. Men sen är det ju, man får ju vara lite nykter kring det också, att det är ju ingenting som är magiskt, utan en avkastning ska ju förtjänas. De ja, ska precis. göra ett bra jobb mm. och det är inte alla investmentbolag som gör, lyckas skapa en god avkastning hela tiden. Nej. Så det finns ju en anledning att vara selektiv också. Ja, det... Inte minst idag då när avgifter, eller eh, substanspremierna är Nej, ganska precis. stora. Och Det är väl där vi kommer in. Då, att så att fonden kan man ju säga, den är ju både aktivt förvaltad, för vi väljer ju bolagen i fonden, Den passiv på så sätt att investmentbolagen då och de andra bolagen, konglomeraten, väljer då de, resten av investeringarna. Just det, ja. Så det blir både en aktiv och passivt förvaltad fond. Kan man ju säga. Men det är ju till en ganska så förmånlig avgift, för att ha den här aktiva komponenten i, att ni faktiskt sitter och plockar ut vissa investmentbolag. Av ja och liksom skippar andra. Ja, precis. Förvaltningsavgiften är väl 0,3 procent? Den är 0,3 procent. Och ja. sen den totala avgiften eh, som man bör titta på ligger någonstans på 0,7-0,8. Ja. Det är ju inklusive transaktioner? Ja, transaktioner och, år, och, och ja, precis. Men, Om vi ska ta och snacka lite substans, mm. rabatt och premie. Vad är eran take på det där? Försöker ni också hitta rabatt, köpa till rabatt. Det är snarare en premie. Mm. och Är ni aktivt så där att Aj, med premie, då äger vi inte det längre? Eller hur, hur tänker Nej, du? det gör vi inte. Utan vi, vi tittar ju på rabatt och, ja. och premie givetvis. Då. Eh, och Sen får, vi, får man ju göra sin egen bedömning, eh, hur ja, är det motiverat med en, en premie eller inte. Och Det är så många av de här onoterade bolagen kanske egentligen inte är någon som har gjort en värdering på det onoterade bolaget utan det är den substans som eh, investmentbolaget rapporterar eller ett pris som är satt efter den senaste investeringsrundan. Så att, eh, man får försöka ha en liten egen bedömning där. Men, men det är klart om premien drar iväg väldigt mycket så då finns, då är det kanske ett skäl kanske att minska i ett sådant bolag ja. och tvärtom öka om rabatten blir för stor. Då. För jag tänker, man kan ta ett exempel som som Latour. De har ja. haft en lång historik, otroligt duktiga på att skapa ja. värde. Och sen har du både en börsportfölj, mm. där är ju värdet jättetydligt. Ja. Du får dagliga kurser. Mm. Och sen har du hela den här, på många sätt serieförvärveriet också. Ja, den precis. noterade industrirörelsen. Mm. Mm. Där kanske man då kan tycka att det kan finnas mer värde än vad de själva anger i böckerna. Ja, på något sätt så, motivera en premie. Ja. Men att man måste komma ihåg att någonstans ja, finns det, ja, någonstans en rimlighet. Ja. Vi har, ju, vi har ju minskat i Latour av, av det skälet. Då. Ja, premien är för hög. Ja, premien har ju blivit väldigt hög. Vi har ju svårt att säga hur stor premien ska vara, men det, man fick, jag fick lite känslan av att det kanske drevs upp av olika eh, indexfonder som ska in i aktien. Ja. De bytte ju om jag kommer ihåg det, index under förra sommaren, här. eller om det var i somras. Uh, och Då kan det bli liksom en konstgjord efterfrågan ett tag på aktierna. Ja. Så att det drar iväg för mycket. Då. Ja, men jag, jag tror delvis det, är det också. Det är ganska många indexfonder och indexfonderna tenderar att växa i popularitet. Det ja. driver en, så här, kanske på marginalen, men ändå en, en köpkraft mm. som påverkar priset. Ja. Plus att sparare, eh, privatsparare tycker investmentbolag mm. är fantastiskt mm. kul. de har en bevisad historia, vilket också ger här köp Trycket. Ja, men, men jag gillar er tanke där att man, man kanske ska tänka både en och två gånger innan man betalar 50-70 60, 70 gånger premie. Mm. Ja, Eller 70% procent i premie. För mm. Pris är ju vad du betalar, men det är värdet du får. Du vill ha ja. ett ganska schysst pris ändå för ja, det värdet just. du får. Just är det så. Och det är klart, den goda performen som investmentbolagen har haft under många år, det, då, eh, det talar ju för ändå att det ska vara någon premie. Ja. Men hur stor den ska vara, det är ju svårt att säga. Och det är ju det man måste komma ihåg, tycker jag. att ja, men Historiskt har det funnits en rabatt, och det har kanske varit en av bidragande orsakerna till att du har kunnat få en överavkastning. Mm. För får köpa in det billigare, ja, men de har det, sin performance. Mm. Nu får du istället, i många fall, då, betala ett överpris, ja. och de har sin performance. Mm. Det borde ju allt annat lika betyda att deras avkastning blir ganska normaliserad. Ja. Fin, tror du att det finns jag en ord. risk för det? <laughs> ja, det, det är klart. Ja. Ja. Så måste det ju bli. Men sen så finns det ju då de andra faktorerna som ändå talar för att investmentbolagen kan prestera bra. Det vill säga att bra företagsledning, de har en bra historia. Ja, påverkar bolagen att var ja, vara med, bolag, var med i ipo och sånt. Och så. Ja. Och så finns det ju bolag som fortfarande har rabatt också. Just det. Och jag tänker Vi ska kanske snacka lite om portföljen. Vad är det för mm. typ av investmentbolag och konglomerat ni har? Uh, investor, det är ett stort investor innehav. Har vi, ja. och det, är... det är det största innehavet Just det. i åtta procent ungefär i fonden då. Och där är det, ju, det, är ju, det är ju det mest klassiska av investmentbolag. Tänker ja. man investmentbolag då är ju Investor, poppar ju upp i huvudet. Absolut. Och att man dessutom fortfarande får en rabatt. Det är en rabatt och de har ju varit väldigt duktiga ja. historiskt. Eh, och man får ju del av en, en onoterad portfölj också. Det ja. är spännande. Ja, men det är det jag själv gillar med Investor. Du har de här stora Tunga industribolagen, så det ger dig ett bra tvärsnitt av svenska börsen. Mm. Och att du har Patricia, du har en mm. industrirörelse onoterat. Mm. de gör vissa förvärv från tid mm. till annan. Mm. Du har EQT, mm. ett helt nytt djur och har haft mm. en fantastisk utveckling. Mm. Och sen inte minst, bara hela nätverket av mm. Investor. Mm. Så att det, det är på många sätt en bra, bra tvärsnitt över både börs oh yeah. och svensk ekonomi. Allt i ett paket. Ja, visst Fantastiskt fin, bolag. Finns det någonting negativt man kan säga om Investor? Nej. Du måste ta ner dem lite på jorden Nej, Nej. Nej, det tycker jag väl inte. Det är väl om något då, att man kan ju ändå argumentera för att det är rätt stora, och kanske inte de mest tillväxtorienterade bolagen i den börsportföljen i alla fall. Nej. Du, har ju, du, du har liksom Ericsson, det finns väl kanske viss tillväxt ja. så, men och Atlas, Atlas kanske är högt värderat. Ja, högt värderat. Och sen har du SAS och lite mm. såna där grejer ja, som precis. stökar från tid till annan. Ja. Mm. Så att det är ett bra investmentbolag, men det tål att kompletteras ja, kanske. Absolut. Med lite mer tillväxtorienterat. Ja. Det, det är om något <laughs> negativt man ska kunna säga om det. Vad, om vi skulle prata om det näst största innehavet, Ratos. Mm. Det, här, det här är ju lite spännande. Ja, de rapporterade ju igår. De rapporterade igår, ja, aktien föll. Nu ja. spelar vi in det här tisdag. Mm. Innan det här sänds ut på onsdag. Mm. Om, om vi backar bandet lite, Ratos har ju mm. sedan lång tid tillbaka haft en ganska slagig verksamhet. Det hade ja. ju, man gjorde lite dåliga investeringar mm. om man ska vara helt mm. ärlig. Och ja. sen behövt en utdelning, så att du så. sålde de bra bolagen behövde behöll dom dåliga. Ja, precis. Ja. Men, men jag upplever ju ändå att man har städat en del. Mm. Och mm. att döma av kursutvecklingen så tycks ju marknaden också uppleva det, mm, mm. det Är det eran take på det också? Ja, jag tycker Ratos är väldigt intressant. De hade ju en fantastisk historia för länge sedan ja. när Arne, Carlson. Arne Carlson som var VD. Sen har det ju gått eh, dåligt under flera år. Eh, vi började titta på Ratos för eh, ett, eller två, eh, ett år sedan. var det nu. Och, eh, eh, de har ju en ny VD, Jonas Viström, ja. sen drygt tre år. Han har gjort ett jättebra jobb och Jonas sa när han tillträdde att det kommer ta tre år att vända portföljbolagen. Nu har han ju vänt alla portföljbolag, tror jag. Värderingen är låg, tycker jag, ja. i förhållande, speciellt i förhållande till andra förvärvsbolag. Det går att räkna på Ratos. De har ju nio miljarder förvärvsutrymme, förvärvsutrymme. Ja. Jag tror att de kommer ja, ha en stor möjlighet att växa via förvärv. Eh, och Jonas, när han var VD på då, eller ÅF, eh, han, han gjorde ju då 65 förvärv, aktien gick 28 gånger. Och Han har ju sagt ja. någonting i stil med att jag vill göra en liknande resa eh, med Ratos. Då. Det känns ju som att marknaden ännu inte tror på det. Så att säga. Ja, visst är det så. Och det är väl då man ska investera, ja. innan värderingen drar iväg. Då. Ja. Så att vi har en, eh, Ja, en stark tro på att eh, det finns goda förutsättningar för Ratos att växa via förvärv. Och sen jobbar ju Ratos också med att när de gör förvärv, det är ju mera kompletteringsförvärv. Eh, man tar fram eh, synergier, kostnadsfördelar. Eh, jag gillar ju det mera än det här När eh, Man köper något för P pe 40 för man kommer in i, ja. i Lifcos eh, paraply. Då. Just det. Och, men å andra sidan, då har de, sina, de har sin nisch nu och nu är det bara komplettering komplettera inom dem. Då, så att det finns inte så mycket ny... Det, det kan ju bolag. bli nya det kan, det kanske delar bli också. också. Ja. Så det, det vet vi ju inte ännu. Nej. Det är väldigt spännande. Men, vad skulle du säga vad, vad är Ratos för ett bolag? Är det ett investmentbolag? Är det ett konglomerat? Är det ett serieförvärvsbolag? Jag upplevt att de flera. själva inte heller har liksom bestämt sig vad det ska vara nyligen här, eh, att de, om, om jag inte minns fel, att de inte skulle vara ett investmentbolag, utan mer rörelsedrivande bolag. men eh, ja, Man kan ju sätta olika etiketter på det, men det är ju ett bolag som helt klart är ett konglomerat. Det vill säga, det består ju av flera olika bolag. Det är väl definitionen på ett konglomerat. Eh, de kommer också göra många förvärv, tror jag en serie av förvärv och då kan man väl säga att en serie förvärvare. Ja. Eh, eh. Sen får vi bara hoppas att de börjar redovisa substansvärdet igen. Ja. Så kan man kalla dem för ett investeringsbolag <laughs> ja, också. Ja, det, ja, men det, är, det är ett bolag som ja. ger en bra riskspridning. Ja. Eh, så därför har vi med det i, i vår portfölj. Just det. Och Ni som sagt du har en ganska stark tro på dem. Mm. Eh, de har gjort en bra en, en vändning nu och ja. nu kan man börja blicka framåt. Ja, och då har det varit eh, en bra... då Bidragare till, till fondens utveckling. Ja. Men det är någonstans upp till bevis här nu. De här nio miljarderna. Ja. till att man förvärvar och använder dem på rätt sätt. Ja, precis. För det har man ju inte ännu kanske historiskt bevisat att har lyckats. I alla fall de senaste åren. Nej. Det är ett spännande bolag att och, och kanske ha lite koll på. Jag mm. hade med Jonas för, jag tror att det var kanske två år sedan eller lite mm. ett halvt år sedan. Mm. Där. Då sa han också att det är tre år. Ja. Och nu är nu du nu har det gått tre år. Där. Ja, precis. Ja. Och de har ju börjat göra några mindre förvärv. Just det. Så att... Uh... Ja, men det kommer nog. Men det är ju än så länge bolag som man kanske känner igen här. och mm. Det är svenska bolag. Mm. Men sen vet jag att även tredje största mm. är ju Alphabet. Mm. Så att, finns det, har du någon koll på ungefär hur mycket svenska bolag, versus hur mycket har ni internationellt? Ja, det har jag på... ska vi se här. Vi har Norden, är det 60 procent. USA 19, Europa 17. Ja. Ah. Så att via fonden får man även en riskspridning internationellt? Då mm, ja, kan man ju argumentera för att ja, Atlas Copco då är ju, har försäljning. Ja, precis. Och så är så men, men ett alfabet, och ett Google. Ja. Det är ju inte vad många skulle säga då som ett investmentbolag, men det kanske kommer under konglomeratparaplyt. Ja, precis. Och, eh, de investerar ju, alltså de stora bolagen där det är ju eh, Google-bolagen, Google Mail och det är ju Youtube. Och, men, men de är ju inne inom här Det är ju självkörande bilar. De har en, en investeringsverksamhet och det var ju därför de bytte namn från Google till Alphabet också, för att liksom tydliggöra det här. Ja. Att man är mer än Google. Och Just. Värderingen är ju inte så hög heller. Enligt konsensus är det ju lägre värderat än Atlas Copco, trots en bra tillväxt och, och bra marginaler. Ja. Och vad, vad tror du kan vara en av anledningarna? Att man börjar bli lite stora, det finns alltid den här politiska risken. över mm. Google opererar i alla länder och har för mycket data om oss ja. och så vidare. Är, är det bara de sakerna som marknaden generellt sett känner sig skeptiska till? Eller? Ja, det vet jag faktiskt inte. Nej. Men, men någonstans, det kommer mm. till en rätt schysst värdering och det hela ni av? Ja, precis. Ett, Annat, ja men sen fjärde bolaget det vet jag VNV Global. Mm. Och det är en ganska populär aktie. Där Aha. får man det här onoterade. Mm. Eh, och vad är det ni ser i, i den här portföljen? Är det just den här onoterade och ett, ja, global spridning? Ja precis. Det kompletterar ju kanske Investor och, och andra bolag på ett bra sätt. Då. Här är mycket många onoterade bolag. Eh, väldigt snabbväxande bolag. De har ju ett avkastningskrav på 30 procent per år på sina portföljbolag. och Per Billiot, som är VD, har gjort ett jättebra jobb historiskt när det heter Bost och Nafta. Så att ja, vi har en stark tilltro till företagsledningen. Ja. Och de pratar om de här bolagen som gynnas av nätverkseffekter. Att produkten blir bättre ju flera användare som Använder produkten. använder Till exempel Blocket. Nu hade de ju och tidigare då, som en Blocket-kopia. Ju fler som använder Blocket, då blir det fler annonser. och Då blir det bättre att gå in på Blocket. Då. Ja. Samma sak med Voi, med de här sparkcyklarna. Hemnet. Hemnet ja. Bolaget. För de har ju historiskt sett haft ganska mycket onoterat. Men nu ja. börjar man ju frigöra ytterligare lite värden ja, då när precis. de noteras. Ja. Hemnet. Mm. Babylon nu. nu ja. är ju spackat ja. in till börsen. Mm. Och har väl haft en så länge ganska bra utveckling. Så. Mm. Mm. Det, med nätverksbolag, och mm. för mig blir ju det ganska mycket optionalitet. Du har den här möjligheten av att mm. tillväxten tar fart, mm. skalbara affärsmodeller och ja, det är precis. ju det som kan generera en sån där årlig avkastning. Ja. Mm. Sen får man komma ihåg att alla blir inte bra och de Nej, har rätt bred det. portfölj ja, också. Ja, mm. eh, men det är det fjärde största, och sen mm. tänkte jag den femte största. Mm. Eh, Tyskt bolag, eller vad är det? Prosus? Prosus, holländskt bolag. holländsk bolag? Ja. De här känner jag inte till överhuvudtaget. Nej, men Det här är spännande. Det här kommer ju från eh, sydafrikanska Napster. Så det, de knoppade av sin ah. eh, eh, ja, en portfölj och noterade det i, eh, i Holland för nu två år sedan. sen. Eh, största det är ju kinesiska Tencent som är ju ett eh, internet konglomeratus. Just det. Så att, och handlas med en stor rabatt, ungefär 35 procent fortfarande. Så att det är en av världens största tech-investerare. Där får man ju en exponering mot ja, det är ju radannonser då som Avito, alltså Blocket-liknande bolag. Det är e-handel, food delivery. Digitala betalningssystem. Allt är i Tencent så att säga? Ja, i process. men även i Tencent ja. är det ju, eh, massor med, med olika bolag. Då. Och av någon anledning så, så handlas ju aktien med en stor rabatt, de har gjorts hela tiden. Ja. Och Vad det nu beror på är eh, svårt att säga. men. Eh, de försöker ju att minska den här rabatten, bland annat med återköp av aktier. Ja, just det. Men i vilket fall, man får ju en rabatt. Och Tencent, jo men Tencent är väl noterade, så den finns ja. väl en ganska tydlig prissättning Absolut, på. Absolut. Ja. Men ändå en viss rabatt. Mm. Har du någon känsla för hur stor är Tencent i deras.. Ja, 31%. Okej, okay, av deras portfölj ja. ja. Mm. ja men du får en rätt stor koncentration, men har ändå en del ja. annat också. Och I Tencent är det också en jättestor ja. riskspridning med alla, alla deras bolag. Just det. Så det är riskspridning på riskspridning. Som är... Om vi ändå ska ta det, kan man risksprida sig för mycket? Uh, ja, det kan man väl göra kanske. Att det blir lite utslätat i slut. Ja. Ja. Då får man ju index. <laughs> kanske. Ja, det är väl det man får. Ja. <laughs> ja, om, man, om man äger allt och allt. Liksom, ja, precis. Så då är blir det index. Så är det. Men, för det är ändå som, Jag tycker att det är en intressant fråga man behöver ställa sig som sparare och investerare. Mm. Mm. Eh, riskspridning har ju funktionen av att ja, men, dels då att kunna få en möjlighet att få mm. avkastning i många olika mm. ben. Mm. Inte bara att ta ner risken, utan mm. du har ju, också, ju fler bolag ja. du har, mm. någonting kan ju gå väldigt bra. Mm. Och, och göra liksom mm. att portföljen i sin helhet stiger. Mm. Men det är också den här idén av att man ska minska risken. Ja. En del saker kommer att gå dåligt, mm. har du mycket så kanske det mesta vägs upp. Ja, precis. Men någonstans inser man ju också att ju mer man har, ju svårare blir det att hålla koll. Ja. Uh, mm. Antingen kan man ju då nyttja en fond för mm. att få riskspridningen därigenom. Mm. Och Outsourca till er professionella. Mm. Mm. Men jag tycker ändå det är viktigt att man som sparar funderar på vad är det jag har, ja. har jag koll på det, har jag tillräcklig riskspridning mm. och än inte för mycket. Mm. Mm. Det, är, det är någonstans balans man behöver ja, göra. Så Här är det stor riskspridning. Man kan ju jämföra med ja, men om du har en indexfond, då får du en ännu större riskspridning. Ja. Så att Det här är ju ett alternativ till en indexfond som förhoppningsvis ska prestera bättre än en index. Då. Du får riskspridningen fast ni har nischat det på ett ja. investmentbolag. För mm. Ja, historiskt har det varit en ganska bra investering. Ja, precis. Men du, jag tänker, Peter, vi ska snacka lite om spackar också. Mm. Eh, så har vi precis, Babylon eh, spackades ja. in till börsen, men ni har ju två stycken av mm. de fyra svenska spackarna. Ja. Va, va, vad är eran take där? Varför investerar ni i spackarna? Eh, vi tänkte att eh, de, där, den kursen man köpte till, man betalade en krona för en krona. Ja. Så det var ju noteringskursen. Vi köpte efter noteringarna och Eftersom både Bure och krades handlas ju med stora premier, ja. eh, så tänkte vi eftersom det är samma, ja, I samma gäng, samma gäng. Ja. så, så han, de här handlas ju inte med, med en premie ännu. Då, så. Nej. Då, då är väl tanken kanske att, eh, att de kommer att göra det Aha. när de gör en, några affärer sen. Då. Just det. Och ser. Men det kändes som att det var en låg risk att, att gå in i, i, i de här två. Nej, men precis Både Bure och Crades det, det är ju samma management mm. bakom, de drivs ja. ju av dem de är ju sponsorer ja. av det. och Det var ju ett tag där de handlades till någon rabatt, mm. två, en, två, tre procent. Den var det var ja, under teknisk kurs. Hur länge kommer ni vara investerade i det? Om det, om det blir en premie, är det då ni så att säga, släpper det eller nu kanske man får avgöra beroende på vilket bolag? Ja, precis. Ja, det får vi ju se Men det blir ju vad som händer. allt annat lika ja. förmodligen ett rörelsebolag. Ja. Och kanske Då inte då får vi inte den här riskspridningen som vi vill nej. ha. Nej. Så Det kan ju vara ett, ett skäl att gå ur då i så fall för nej. oss. Det återstår ju att se ja. den dagen. Det är fortfarande relativt mm. nytt. De har ju sagt att de har upp till typ tre år på sig ja, att göra ett förvärv. Mm. Så att vi har gått ett halvår, så mm. att det, man får ge dem lite mer tid. Ja. och Det är små innehav i vår fond. just det och, och Varför är de små? då? Är det, för det är, ändå en... Nej, men det är ju en kassa bara, en ja. och Vi vet ju inte vad de kommer att köpa, så att ja. vi vill inte liksom betala för något som vi inte vet, i alla Nej. fall inte i någon större omfattning. Så att det blir stort Men, och Varför är det bara de två och inte de andra två spackarna då? Är det just att det inte är lag bakom som gör att ni inte lockas av eh, dem så att säga? Ja, är vi, det Här har vi gjort jämförelsen med, med Bure och, och det, Ja. och att det är det managementteamet. teamet. Så de har ju en, en väldigt bra track record. Just det. Det, och Vi vill inte ha för många bolag i vår portfölj heller. Vi har sagt att det ska ligga mellan 25 och, och 35 bolag. Ja. Ja, då måste man ju välja. Ja, någonstans. Ja, precis. Nej, men jag, jag gillar också spackarna, Det blir mm. ju någonstans en optionalitet. Mm. Av att de här nu, de är ute och jagar. De har en, mm. de har en portfölj med pengar. Mm. Nu ska de bara hitta något bra bolag. så mm. de kan matcha ihop den där med mm. ja, och I många av dem så kan du ju ångra dig som mm. investerare. Om du inte är nöjd med förvärvet så kan du ju lösa in mm. till substansvärdet. I några av dem eh, i några andra av dem så kommer det ju... Ja, men förmodligen en ganska begränsad nedsida mm. men en, någonstans en potential på uppsidan. Mm. Om de nu lyckas göra något bra förvärv. Mm. Så att man får, Som investerare i spackarna upplever jag att man, man får ha tålamod. Det är ju mm. det som är nyckeln någonstans. Mm. Det kan ju ta tre år. Mm. Det kan ju ta två och ett halvt år till innan mm. de faktiskt hittar någonting. Mm. Förmodligen lite kortare, för att de blir avnoterade annars. Mm. Men, uh, men det, det är rätt spännande. Vi, vi har inte pratat så mycket om serieförvärv nej jag, vet, jag följer era mm. månadsbrev. Mm. Cool. Tycker mm. definitivt att man ska följa det och läsa. Därför delar ni ju både era tankar kring ja. börsen i allmänhet, men mm. också investmentbolag, serieförvärv mm. och konglomerat i synnerhet. Jag upplever lite på er att ni, eh, ni tycker att det är lite galet nästan, att de här serieförvärvarna de börjar bli ganska dyra. va? liftcoin ja. Trade framförallt. Ja, vi har sålt Storskogen de. nu ja. också, mm. med börsnotering. Mm. Vad, vad är det som gör att de har blivit så galet dyra, tror du? Är det indexfonderna ja, igen? Eller? Det är svårt att säga. Det, det, det känns ju att betala 35-40 gånger vinsten eh, när man vet att de köper bolag för 6 eller 8 gånger vinsten själva. Då. Ja. Men det är klart, det är ju en maskin och, och de har ju lyckats under många år. Och, eh, det, det kan ju fortsätta ett tag till. Men eh, jag tycker att värderingarna känns för höga för att vi ska vara intresserade. Då tycker jag att det finns andra, mera Intressanta bolag då. Ah, okay. Jag vill inte säga att de är för dyra, men de är för dyra för oss i alla fall. Ja. Nej, men ni har väl ändå Adlife eh, Adtech har jag för mm. också va? Adtech har vi ju sålt. Adtech har vi, ja. Just det. Och Medcap har vi, ju Adnode också. Just det men, eh, och det var lite samma där i Storskogen, då att värderingsmässigt ja. börjar bli rätt dyra. De prognoser vi såg så känns ju den, tyckte vi att den kändes dyr. Och Sen var det några ja, tidigare investerare som passade på att sälja. Och Sen så är det en ganska kort historik för bolaget också. Eh, många av de bolag vi har i, i, investment, i vår investmentbolagsfond de är hundra år gamla och ja. de har ju liksom verkligen visat sig under många många år. Så att. Nu har Storskogen ja, men det är snart ett decennium. Mm. Det är en imponerande antal förvärv över så kort tid. Ja. Men man, men, Precis, Man får komma ihåg att det är någonstans bara tio år. Så det de är ju väldigt många förvärv på kort tid och det är ju på ett sätt imponerande men sen kan jag fundera på också hur, hur bra koll kan man ha på alla förvärv? De kanske har det men... Ja, ja men det, det får man ju känslan i alla fall att de har ju byggt en organisation för mm. att det är mm. vad de gör. Mm. De har ju, jag tror att det var någonstans 80 personer på mm. högkvarteret så att mm. säga. Så att Då har man nog byggt en organisation för det men mm. Det är ändå en risk att förvärva. Mm. Jag upplever lite som att marknaden, nu är det hett med ja, förvärvsbolag. Mm. Det är det alla pratar om och det det mm. vi får se många sådana här nu börsnotera sig. Och många bolag som kanske har en egen rörelse börjar nu säga att vi ska förvärva för mm. att man, marknaden kanske gillar det där lite extra. Mm. Lite som i början på 2000 när alla skulle hålla på med IT eller internet. Ja. Lite i den uh, riktningen. Nu är det inte så galet uh, höga värderingar ännu. Nej. Förhoppningsvis uh, liksom, stannade väl här någonstans. Men, mm. men jag håller med. Någonstans får man fundera på vad, vad är priset jag betalar mm. och vad är värdet jag får i det här. Mm. Men det är förvärvsbolaget. Uh, an, ett annat som jag vet är ganska stort det innehav är innehavet ju Exano. Mm. Skulle, ni, skulle du säga att det är ett förvärvsbolag idag eller är det mer bara ett konglomerat? Det är ju ett konglomerat, men de har ju gjort ett 60-tal förvärv. De gör ju inte så många längre. Nej. Eller i min upplevelse i alla fall. Nej, De gjorde ju två här under våren. Men de har en balansräkning, så att de kommer säkert att göra flera förvärv. Då. Mm. Så att Det är ju ingen serieförvärvare, så som Lifco och Indutrade men de gör ju många förvärv, och förvärv är en viktig del i, i deras tillväxtstrategi. Just det. Och så tycker vi att det är en ganska försiktig värdering med, med tanke på det track record som de har haft. – Ja. Det all-in-all all gör ju att ni blir lockade av det. – Ja, och, och sen är det ju en intressant bolagsstorlek. Då. Börsvärdet börjar ju närma sig 10 miljarder och det gör ju att det kommer säkert att dyka upp på raden för lite större förvaltare än ah, just det. Så att... Det finns väl mig ingen sellside-analys på bolaget ännu, men Nej. det kanske kommer. Och Det är lite sånt som gör att värderingen skulle kunna gå upp om vi får ett lite ökat köpintresse. Ja, det För skulle kunna gå lite till. Ja. tycker Det kan komma in i index ja. och så vidare. Mm. Ett innehav. När jag kikar på er portfölj, och då, mm. nu har vi snackat det är investmentbolag, det är konglomerat det är serieförvärvare. Vart är Kindred? För det är ju ett innehav, är det ja. stort ändå. Vart faller det in i kategorin? Kindred Group heter det ju. Ah, Okej, okay. <laughs> ah, ja, ja, okay. nu förstår jag. Så ah. att, nej, men det är ju en grupp av varumärken inom spel och betting. Då, så att, det är väl så vi ser det. Och det är ett bolag som har visat en fantastiskt bra tillväxt under många år. Och en väldigt låg värdering så att Därför vill vi gärna ha med den också. Då. Just det. men och Värderingen kan ju spegla marknads... Just, det är ju alltid det här med, med betting och gambling. Ja, Marknaden från tid till mm. annan rosade och ja. rasade ja. liksom mm. mm. kring... Nu har, senast var det ju Holland, lite utspel kring ja. där. Mm. Snabba turer. Mm. Men ni ser ändå någonstans, det är en låg värdering till... Vilket kassaflöde de lyckas skapa. Ja, precis. Det är en låg värdering i förhållande till den tillväxten som, som bolaget presterar och väntas prestera. Nu har man gått in i USA, nu ett bakslag i Holland, så att de får dra sig ur Holland under en tid, men ja. sen lär de ju säkerligen komma tillbaka. Reglering får man ju komma ihåg är ju positivt för ja. dem på sikt. Kindred säger ju det att det är positivt, och ja. de har ju visat också i Marknader som går från oreglerade till reglerade, så efter en tid så har de högre lönsamhet efter regleringen än innan. Ja. Och Det ligger ju i deras intresse naturligt att ta hand om sina kunder, mm. att de blir långsiktiga. Mm. Kortsiktigt kan det kan vara jättelönsamt om, ja. om kunderna spelar mycket, men men för få från uthållig affärsmodell så måste ju de även värna om kunderna. Ja, precis. Och Det är där ja, regleringen kommer in. Ja, och De har ju nollvision, att de vill ju få bort spelmissbruket ner till noll. Då. Så ja. man moneterar kunderna. Eh, så Det är ju eh, föredömligt tycker jag att man ja. jobbar på det sättet. Eh, ett annat bolag, EQT, har ju också varit lite i ropet här nu den ja. sista tiden. Eh, EQT, det är mer åt vad, vad blir det för er? Det är ett investmentbolags liknande? Ja. Jag, jag upplever att många kanske misstolkar EQT som bolag. Mm. Man tror att man får fonderna. Mm. Men det, du får ju ett rörelsebolag som ja. tjänar den här förvaltningsavgiften mm. på fonderna. Ja, precis. Vi har sålt EQT nu, eh, nyligen. Vi har haft ja, dem en, ja. en tid och det har varit en jättebra placering. Ja. Eh, ja, det, får, det får man verkligen att, säga. Sen eh, börsnoteringen har ja. du varit. Otrolig utveckling. Ja, precis. Så vi har, vi, har, vi har sålt det. nu. Men visst, Det är, det är ett svårt bolag, svåranalyserat, eh, så att vi valde att, att ta hem den vinsten. nu. Ja, ni, har, ni har sålt det helt och hållet. Ja. Ja. Och Var det just för att värderingen någonstans började bli lite för hög? Eller? Ja, lite för hög och lite svårt att, eh, analysera, tyckte vi. Ja. Och, så vi valde att kliva av där. Men, men, men det är väl lika svårt att analysera nu som det var för två år sedan? Eller vad var det så ja, ja, svårare? ja, det är en bra fråga faktiskt. Ja. Men någonstans så ja. Ja, Man måste ju ta hem vinster också och mm. tacka för den avkastning ja, man har precis. fått. Det är inte mycket svårare än så. Ja. Ett annat lite spännande bolag är ju mm. Norska Acker. Mm. Det var ju I början av året pratade de om att de började investera i Bitcoin. Ja, just det. Och det är ju ytterligare en dimension av Ja. Uh, Acker är väl det, det får man väl ändå säga, det är väl typ det typ största investmentbolaget i Norge. Mm. Uh, det är ju ett av de större bolagen ja. där. Och det är ju på temat investmentbolag, typ, ja. även fast de inte kallar det för det. Men. Mm. Uh, va, va, är det bitcoin ni lockas av, Nej. eller mer <laughs> övriga delen? Nej, bitcoin, jag vet inte varför de har gått in i bitcoin. Det är ju en liten del av deras ja. investering. Själv så tror jag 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 hör till bitcoin-skeptiker okay. <laughs> <laughs> ja. Det är inget som jag ser positivt. Här, men, uh... Varför inte det då? Jag, jag, själv, ah, jag, jag, har ingen, <laughs> jag har ingen stark åsikt i någon riktning. Jag har med, haft med några ah. fantastiska i podden och jag har också haft med bitcoin-skeptiker skeptiker. Ah. Uh, men, men, vad är det du inte gillar med det? Nej, Bitcoin har ju gått bra, det har varit en bra placering. Men det, för mig känns det som ett, ett kedjebrev. Ah. Uh, Bitcoin ger ju ingen avkastning. En, alltså en avkastning uh, som aktier ger, aktieutdelning. utdelning. Mm. Obligationer ger räntor. Ja. Utan det bygger, precis som guld, får man väl säga. Det bygger på att någon annan vill köpa bitcoin i framtiden. Eh, och Som transaktionsvaluta, vad jag förstår, så eh, är det begränsat. Man kan inte göra så många transaktioner som man kan göra exempelvis med ett kreditkort. Där med, med kreditkort går det att göra miljontals transaktioner per sekund. Och ja. Det går inte, vad jag förstår, med bitcoin. Sluka slukar mycket energi. Ja och Sen är det penningtvättsfrågor som kanske kommer in. Så, ja. Så är det ju. Det är klart. Ja. Nej, det är ju, eh, jag, är också, jag är nyfiken på teknologisk ja. utveckling, det får man ju ändå mm. vara, men, eh, men det är fortfarande mycket som ska bevisas vad gäller ja, praktiska precis. användningar. Mm. Eh, men man kan inte heller ducka för att det är många som gillar det av ja. någon anledning. Oh, Aker tydligen. A Aker tydligen <laughs> dessutom. Och, och de har ju historiskt sett varit duktiga ja, investerare. Ja, precis. Så att, ja. De är ju kanske i framkant då och tänker att de ska köpas in. Jag läste deras eh, brev, eller vad man ska kalla det. De, de skrev mm. i alla fall ett ganska tillhörande mm. eh, manifest ja. typ, för det. Nej, men Det är ju ekosystemet som de är intresserade av. Mm. Och det kan jag tycka är lite spännande ur ett affärsperspektiv. Mm. Vart, vart Bitcoin tar vägen som mm. valuta och vilket pris det ska ha, mm. nej, det har jag ingen aning om. Mm. Men att det finns en stor nätverkseffekt mm. i ekosystemet. Mm. Och där kan man ju skapa affärsrörelser. Mm. Och jag, jag tolkar det som att det var det Acker var ute efter. att mm. Nu köpte de valutan bara för att komma in i nätverket och in, in i liksom ekosystemet. Mm. Men att det är på sikt att investera i kringliggande bolag som har ett kassaflöde mm. som levererar en tjänst. Mm. Ovanpå bitcoin. Det är, mm. det är väl det tror jag. Det, där finns det ju en intressant optionalitet. Mm. Sen får vi se vad det där, eller om det brister. Ja. Det får det är ja, historieböckerna. Avgöra. Ja. Jag tror att vi kommer nog inte komma fram till det här och nu. Nej, nej. Nej. Jag är ingen Bitcoin-expert så jag nej. passar där. Du, absolut, absolut inte jag heller. Eh, men Peter, det är ju en rätt spännande portfölj ni sitter på. Det är mm. lite olika investmentbolag, mm. förvärvare mm. och lite konglomerat. Mm. Vad, vad, vad är din liksom spaning framåt så här? Vad, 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 vad tror du om framtiden, om den här typen av bolag? Ni gillar väl fortsatt dem, ja. jag? Ja, absolut. Nej, men de kommer ju säkert att fortsätta i många år tror jag. Investorplan ja. kommer ju finnas kvar. Och nu, det här året eh, har vi, fått, ja, och vi har fått se lite nya in på börsen. Mm. Ja, men Storskogen, mm. sen har vi ganska litet än så länge, då, Flat Capital mm. med lite onoterat. Mm. Spiltan, mm. idag när vi spelar in ja, det har de noterats. Ja. Försöker ni vara med i liksom börsintroduktioner och nyintroduktioner? Ja, det avvaktad? försöker vi vara med och eh, men sen vill vi ju helst inte, alltså inte köpa nya bolag som har kort historik. Då. Just det. Och Sen så brukar det vara rätt svårt att få tilldelning i, i de emissioner som är riktigt bra, så får man ju nästan ingenting i, i alla fall. Då. Just det. Så att eh, ja, men Där är både Flat och, och Storskogen lite nyare bolag. Ja där Spiltan. har, vi inte varit med. Spiltan Spiltan har är ju funnits med. länge. Spiltan har funnits länge, ja. Men där är det ju det en stort innehav i, i, i Paradox, då. så där får man ju inte den här riskspridningen som vi skulle vilja ha i så fall. Ah, okay. Just det. okej. Sen har ju de gjort ett jättebra jobb Spiltan, men, så där har vi passat också. Då. Ja, Än så länge. Än så länge, ja precis. Ja. Ja, men det är Spännande. Peter, stort tack för att du kom hit till Sparpodden. Pratade lite om investmentbolag och liknande. Ja, Stort tack. Och Fonden finns ju givetvis på Nordnets plattform Ja, absolut. Ja. Och även er andra fond, Kavaljer eh, Fokus, ja, finns yes. där också. Just, just. Eh, Peter, eh, stort tack för stort din medverkan. Tack. tack så mycket. Och till er som har lyssnat, eh, jag är fullt övertygad om att ni har fått massa ny insikt och kunskap kring investmentbolag och liknande. Ni vet att vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao!